Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det superbra. Och den här veckan har jag med mig min sidekick. Hon är tillbaks. Hon har varit lite slö. Så vi hälsar Karla hjärtligt välkommen. Hej Karla, välkommen. Hej José, tack så mycket. Jaha, är det bra? Ja, det är bara bra. Du har varit lite off. Jag har varit lite off, men det har varit mycket på jobbet Jo, på jag senaste. Och... December hade ni väl supermycket att göra? Jo, det vart ju övertid nästan varje dag. Ja, skönt. Det blir bra med pengar. Så jag har jobbat nästan från typ 5 till eftermiddag, sent. Ja, det är ju skitbra. Så jag har inte haft så mycket tid över för allt annat. Så att därför har jag varit lite off. Men jag har inte varit slö, som du sa. Ja, det vet du. Jag säger slö. Nej, men du har ju jobbat jättemycket. Jag vet ju, ni hade ju jättelånga skift. Vad var det? Du började ju typ 7 och slutade 8 på kvällen, vissa. 5 började jag. 5 och Ja. slutade 7. Nej, 8. Ungefär. Ja. Mm. Ja, nej, det är ju... Ja, men då har ni ju jättemycket att göra. Och så är ni väl säkert kort om personal också. Jajamensan, men nu är den tiden förbi, så nu är vi tillbaka på samma ruta. Ja. Som vanligt 7-4. Ja, men det är ju skönt. Tillbaks i rutinerna. Ja, sen fick jag lite ledigt där också i typ under jul och det i nästan 3 veckor. Så. Ja, men nästan semester. Ja, det var skönt faktiskt. Ja, men det kändes sista veckan kändes jättejobbigt. Alltså det bara kröp i kroppen. Du var jag var rastlös. Superrastlös. Jag ville bara tillbaka på jobbet. Men du hade väl hela julen att plocka bort och... Nej, men det gjorde jag förra veckan. Jaha. Okej. Ja, vi plockar bort. Får se. Ja, men det är 20 Knut vad man plockar bort. Ja, men du är ju fortfarande ute vid dörren, har du ju kransen. Har jag glömt den? Ja, den är kvar. Jaha, ja. Jag tänkte, här är José fortfarande på julafton, va? Ja, jag får ta med mig den till soprummet nästa gång. Åh nej, den är borta, den försvann. Nej, men den ska ner i någon låda och den är i källarlådan tror jag, så att jag måste hämta upp den. Men är det inte lättare att ta med sig kransen ner till lådan än att ta med sig upp lådan? Jo, men det var det jag tänkte, men för att jag har ju säckarna, det är ju 2 sådana IKEA-säckar som är färdigpackade som ska ner i källaren. Ja. Och då tar jag med mig bara den ner och stoppar den i lådan som du sa. Det är enklare. Slipper jag gå extra gång för jag har lite problem med mitt knä. Jaha. Du vet, jag är ute och går. Men du börjar bli gammal. Ja, men jag kan fan inte böja knät när jag kommer hem nästan. Efter jag har gått upp för trapporna och allt. Kanske det börjar bli dags för en rullator. Jo, men jag måste operera den. Du vet, det är menisken. Jaha, okej. Så den är inte skönt, men jag har fått tid för handen. Jaha. På måndag. Du är bra. Grattis. Ja, efter 1,5 år. Grattis. Ja, tack. Så då kanske man kan börja, beroende på vad de ska göra, kanske man kan börja träna. Ja, det har jag börjat med. Har du det? Jajamensan. Jag kliver upp 3:30 och drar på gymmet. Driver du? Nej, det är sant. Nej, Jo. Nej, du skojar. Nej, det är sant. Det är ju enda tiden jag hinner, annars hinner jag inte. Men vad fan, du är inte frisk. Jag måste ju få träna innan jobbet och sen får jag jobba. Och så sen kommer man ju hem och så ska ungar hämtas, mat ska lagas, ska göra kvällsrutiner. Ja, i och för sig, men alltså vilket gym har öppet då? Gymmet på Lulsundet går jag på. Lulsundet, okej. Du går där. Det är 24/7 där. Så att... Ja, men då är det är ju skönt faktiskt att träna tidigt eller sent på kvällen. Ja, det är typ jag 5 till. Det är ändå så pass. Ja. Alltså, folk är inte friska. Sen där vid 5-snåret, då börjar jag droppa in massor. Okej. Åh fan. Alltså att, hur fan eats folk så det tidigt? Men du har ju sånt, tungt arbete. Jo, alltså det är mest därför jag gör det. Alltså det är ju ingenting för att se bra ut eller någonting. Eller... Vid 2050 eller? Nej, inget sånt. Utan
Det är snarare mer för att orka med jobbet. För det är så pass tungt fysiskt att man behöver som hålla igång. Man behöver vara. Ja, så guppar det när man kör maskin ganska bra och sådär också. Ja, som jag har sagt tidigare. Det är ju inte bara maskiner vi kör. Så det är mycket tunga lyft. Annars också. Så det är ju bra för bålen och ryggen. Ja, fast nu har jag varit med jävligt träningsverk. Så jag inte ens orkar lyfta ett lock. Där var så här, kom och hjälp mig. Eller så är det för att du inte vill lyfta på jobbet. Nej, jag sa senast idag faktiskt till min arbetsledare. Så kan inte du hjälpa mig att ta bort den där locken? Han bara, hörru, du har själv sagt att kvinnor kan lika mycket som män. Så det är bara att göra. Jag bara, vad fan din jävel, jag har träningsverk och hjälp mig. Ja, ibland får man äta upp det man säger. Han bara, ja. Men hur har ni haft det jul då? Och nyår och det? Jo, bra, lugnt. Vi var julafton var vi hos min mans bror. Ja. Så vi var typ 22 pers. Okej. Ja, men det är ju... Så det var mysigt. Det var ju litet. Ja, familjen bara. Ja. Och ändå säger han att han har liten familj. Så du kan tänka dig när det är min familj. Fy fan, då måste ni väl hyra lada eller något? Ja, precis. Själv då? Nej, det har varit lugnt. Det har varit faktiskt lugnt. Vi var ju till Malins mamma. Vi firade ju jul där. Bara vi 3. Så det var riktigt skönt faktiskt. Ja, det kan jag tänka. Och så sen, hon var ju ledig där 3-4 dagar. Sen jobbar hon ju hela nyårsveckan och innan där. Hon började väl 26 började hon jobba tror jag. Så att det var lugnt. Så på nyårsafton lagade jag mat och fixa och sånt där. Och sen jag hade lånat en bil så åkte och kollade fyrverkerier. Och då ringde ju äldsta grabben. Men du bor ju så nära för sig. Du åker bil och kollar. Vet du hur kallt det var? Vet du hur kallt det var ute? Ja, men seriöst. Du kan ju bara gå ut och så ser du dem. Ja, men jag hämtar Malin på jobbet och sånt där. För hon slutar ju 9:30. Okej. Och jag tänkte, men då ska man hinna äta. Ja. Och allt sånt där. Så vi åker och så sen skulle hon ju upp tidigt. För hon började hon 7? 8 eller 7. Så jag tror inte att hon hade varit så pigg på att gå dit. Nej. Faktiskt. Nej. Och så står vi borta vid isbrytarna stod vi. Ja. Men förra året var det typ nästan ingen folk där. Men nu har de hittat stället. Så nu var det massa bilar. Jaha, så ni fick inte stå själv? Nej. Ja, jag fick inte stå på min plats. Jaha. Och så grabben ringde då. Farsan, vart är du? Jag bara, jag är hemma. Han bara, vad ska du göra? Jag bara, vad ska ni göra? Han bara, käka och få kolla fyrverkerierna. Han bara, vi är på väg in till stan. Jag bara, okej. Vart ifrån då? Sävast. Jag bara, men det börjar typ på 45 minuter. Ja. Och det är ju jättemycket. Ja, men vi hinner. Han var ju packad. Och så säger jag bara, men vi står där borta vid innan isbrytarna. Ja, då går han och ställer sig vid isbrytarna. När de ställer sig. Jaha. Det var ju hans syrran, hans tjej, hennes kille och så en polare till. Och sen bara, men vi får upp på Hornberget, farsan. Vi ska smälla. Jag bara, okej. Jag följde. Men jag bara, kan du tända den där? Han stod ju och skakade så här. Han hade ju bara huvtröja på sig. Jag bara, har du ingen jacka? Jo, men jag orkar inte. Och så jag bara, men då tänder jag den här lådan då. Han bara, ja gör det. Jag ska bara pissa. Jag tände den bara, pju. Jag bara, såg du något? Nej. Men han hörde, du vet, det är ljudet. Ja, det är ljudet han är ute efter. För han har byggt värsta ljudet i deras bil. Ja. Och han bara, kolla, när jag drar ut den här då låter det mer. Och när jag trycker in den där så låter det mindre. Jag bara, om jag trycker in dig där så kommer det sluta låta. Det men alltså, det här dunk. Ja. Jag fattar inte hur de pallar och sitter hemma. Men hallå, du har väl också varit ung? Men inte dunka på det sättet. Alltså, det är ju det bästa som finns. Hela jävla bagaget. Ja. Och dunka.
baslåda och så typ... Så hör man i hjärtat bara dum. Jo, det är det bästa. Men man hör ju inte när man pratar med varandra. Nej, men man ska ju inte prata när man lyssnar på musik. Ja, men tror du att man gör det bara? Jag sitter tyst. Ja, jag gör det när jag åker När du själv. åker själv, ja. Ja, det hade ju varit konstigt om du bara, ja Karla, och så bara, ja. Man får ju bäst svar när man pratar med sig själv. Ja, det är ju tur att nu för tiden så kan man ju tro att någon pratar i telefon i alla fall. Ja, det är som på jobbet när jag åker runt och lyssnar på musik och så sjunger jag. Ja. Och så går min chef förbi och så säger han så här, Karla, pratar du i telefon eller sjunger? Och jag bara, jag sjunger. Men du gillar ju att sjunga. Ja. Ja, det är ju kul. Nej, så det var det vi gjorde på jul och nyår. Det var inte något märkvärdigt så. Och så men det är ganska skönt faktiskt att ta det lugnt någon gång också. Ja, vi var bjuden till Gäddvik på nyår. Okay. Så jag var nykter, jag körde bil. Men... Jaha, kors i tak. Karla nykter. Men det händer. Ja. Och så körde vi faktiskt Singstar. Ja. Så det var skitkul. Ja, det kan jag tänka mig. Ja. Det lät ungefär som Jocke Lundell sjöng i körslaget då, eller? Ja, jag vet inte hur det lät, men jag vann då typ 3 gånger. Så att, ja, men då måste det låta bra. Ja, någorlunda. Ja, men det är bra. Såg du det körslaget? Nej. Avsnittet där. Alltså, nej, jag följer inte sånt. Nej, inte jag heller, utan jag såg det bara på sociala medier. Nej, känn nu att du såg det. Nej, så tänkte jag bara, jag måste bara gå in och kolla hur det låter. Ja. Och det var ju som att någon drog katten i svansen. Det är ju som hon där, vad heter hon? Hon som säger att hon ska sjunga Kelly. Har du sett det? Nej. Jag har inte sett det. Hon är med i någon Idol. Okej. Utomlands. Och så är det som hon är asiat från någonstans. Ja. Och så säger hon att hon ska sjunga Ken Lee. Fast den heter ju inte Kelly. Nej. Med Mariah Carey. Mariah Kelly. Och så sjunger hon Kelly, what do. Ja, men fy fan. Du måste leta upp den, den är svinrolig. Jag måste göra det. Ja, men alltså det är ju ganska kul ändå. Alltså det är ju som, ja, jag är inte bäst på att sjunga heller. Så, men alltså, ja, men jag skulle inte göra det. Inför... Nej, och så de juryn var ju jätteförvånad för de frågade vad skulle du sjunga och ja, men Mariah Carey, Kelly och så Kelly, vad finns ju ingen låt som heter så. Så när hon började sjunga, det började vara askarva. Så det var lite roligt. Nej men fan. Nej men det är kul med sådana där, alltså jag brukar ju kolla på sådana där klipp och alltså jag sitter ju och skarvar. Ja. Det är så jäkla roligt. Men man måste ju, det är ju ett gott skratt för länge livet brukar man ju säga. Ja, för fan vad länge jag kommer leva. Ja. Pallar du det då? Ja, absolut. Ja, men då kommer jag säkert ha massor med barnbarn så det är bara bra. Ja, men då är det ju. En per unge vet du, det är 5 barnbarn, minst. Ja. Tänk om de får trillingar alla. Du bara fuck. Jag måste börja spara redan nu för att köpa julklappar till alla barnbarn. Ja, du har 5 barn och så 3 per skalle. Det blir ju 35. Ja du, det är inte illa. Nej, det är en hel del alltså. Nej, 25. Men det är ju... nej, tänk dig. Vet du, yngsta grabben skickar ju en bild. För nu kan man ju göra ju med AI och sånt där. Med en bebis. Och du vet, jag flög ju upp från soffan. Och jag bara, jag ska strypa ungen. Alltså, jag bara, hur kan han? För jag tänkte ju inte först. För det såg ju så äkta ut. Ja. Alltså, för han har ju inte hört av sig på ett tag eller ringt. Han har ju varit lite off. För han har ställt till det lite. Eller ställt till det, men det har varit lite små grejer. Och så dyker den där bilden upp bara så här på telefonen. Jag tänkte, är det därför han inte vill ringa? Jag bara, vänta nu, när träffade han sin tjej? Så började jag räkna, jag bara, nej. Nej. Men då sker han bara, nej jag skojar bara, det är AI. Jag bara, bäst för dig. Han är ju bara 15 ju. Ja. Så det är lite tidigt.
Han kan ju knappt ta vara på sig själv, så ska man ta vara på någon annan. Ja, precis. Så att nej, det är bäst att gå skola och vänta. Man hinner. Jo, Man hinner. Nu för tiden skaffar man ju, du kan ju vara 50 och få barn. Ja, men man ska nog inte vänta så länge tycker jag. Men 70 då är han ju 20. Så då, det är ju bra. Det beror på hur man ser det. Ja, nej. Nej, man ska ha barn. Men 30-35 är ganska lågt. Då har man hunnit göra. För man ser ju faktiskt ganska många så här. Det är ju inte fel att få barn tidigt. Sen beror det ju på hur du är som person. Ja, och så när du har börjat också. Ja. För... Och leva livet. Ja, för om man säger så här. Man ser ju på sociala medier vissa som skaffar barn, man bara alltså. Oj. Mm. Stackars alltså. Jag fick ju min första när jag var 21, men jag började ju leva livet när jag var 13. Så då var jag ganska så less. Ja, men då har man ju gjort bort det. Ja. Men tänk dig de här som är 13, 14, 15 och kanske inte har börjat, så är det lite en annan tid nu också. Ja. Så nej, jag skulle inte rekommendera. Då säger jag så här, skaffa er en utbildning först och ett jobb. Ja. För det är inte gratis att skaffa unge. Nej, 2 miljoner per barn. Tills de fyller 18. Jajamän. Så att man kan ha mycket roligare för de pengarna. Så är det. Typ. Men du, vi har ju varit, både du och jag, vi har ju pratat om det tidigare i podden. Med att man ser saker, alltså onaturliga saker eller vad man nu ska kalla det för. Och kan känna på sig och sånt där. Och du har ju någon som är väldigt nära dig som håller på med sånt där. Jo. Berätta lite. Jag har min svärmor. Fast hon håller ju på med, det är seans och det är healing. Både på distans och alltså på plats så att säga. Och det är mycket så med kraftdjur och mycket sånt. Ja. Så att jag har fått vara med ganska mycket. Hon håller ju på att utbilda sig som helare nu. Okay. Eller vad det nu heter. Så att jag har ju varit hennes försökskanin under hela hennes process som hon liksom håller på att lära sig. Hur länge är den där utbildningen? Alltså hon har ju gjort många utbildningar. Hon har ju börjat. Hon började väl redan året före pandemin. Okej, 2019. Ja, så hon har ju hållit på ganska länge. Okej. Men hon gör ju som en kurs och så är det kanske, vad ska man säga, typ 20-25 veckor. Och så sen när den är klar då hoppar hon ju på nästa och sen hoppar hon ju på nästa och sådär. Men alla hör ju som ihop. Ja. Så att, för att hon är väldigt intresserad i sånt. Så att hon började bara för att ha något att göra och så sen, hon fastnade för det. Så hon tyckte ju att det var... Men vad hade hon det här sen? Nu frågar jag ju dig. Jag har ju träffat hon, och vi ska ju komma in på det lite senare här. Men hade hon det här redan innan eller är det någonting hon har lärt upp? Nej, alltså hon hade ju varit hon känner ju väldigt många som håller på så här med, som läser kort och liksom sådär. Så hon hade ju varit hos några och de hade ju sagt till henne att hon har ju det här i sig. Och att hon borde liksom lära sig. För egentligen kan du inte lära dig att bli healer. Det var det jag tänkte. Du måste ju ha det i dig. Och det du lär dig egentligen, det är hur du ska... alltså hur du ska kunna öppna som rätt portaler, så att säga. Så att du inte kommer till den här dåliga sidan. Ja. Och det är väl egentligen det de här utbildningarna går ut på. Alltså hur du lär dig att fokusera och kanalisera så att det blir rätt. Och så att du inte hamnar på fel sida, så att säga. Och jag ska bara tillägga. För er som har sett de här programmen på tvn och sånt där. Det här är ju... det är ju inte kanske lika seriöst på så sätt. För man har ju läst ganska mycket och sånt där. Så ta inte det för att det är något sånt där
konstigt, utan här är det ju människor som är seriösa, som är verkligen som brinner för det de gör. Jo, och som sagt, du måste ju ha det lite i dig. Och Ja. jag har ju också varit hos sådana som har typ spott mig och läskort och det. Och jag har ju fått höra samma sak som hon, att ja, men du är öppen Ja. och du har väldigt lätt för att... Du skulle kunna vara en sån som typ ja, men spå eller kan läsa kort och sånt. Ja. Och de själv har rekommenderat att ja, men du bör lära dig, för ger du dig in på det här helt själv som vissa gör, då kan du öppna helt fel portaler och Ja. då blir det... Då kan det gå åt helsike. Jo, och det påverkar ju ditt liv också, för att drar du in dåliga energier så blir ju allting dåligt. Ja, det blir ju bara negativt. Ja. Jo, nej, för alltså, det var det jag tänkte. Men har du funderat på det själv då? Alltså börja med det? Alltså lära dig? Alltså hon är ju villig och säger till mig att ja, men jag kan dela med mig och jag kan liksom det jag kan försöka lära dig och sådär. Ja. För att de här kurserna är ju väldigt, väldigt dyra. De är det? Alltså en kurs kan ju kosta mellan 70, Okej. 80, 90 tusen. Det är ju mycket det. Så det är mycket pengar. Så att för mig just nu är det som ingenting jag skulle vilja lägga. Nej, men har du möjligheten att hon kan lära upp dig eller lära, alltså då är det är ju ännu bättre, för ni är ju så nära också. Jo. Så att vad heter det, men jag ställer ju upp som försökskanin som sagt, för att samtidigt så hjälper du mig. Ja. För hon har hjälpt mig jättemycket, och som vi pratade tidigare att hon under en period som jag var jättedeprimerad så fick jag healing av henne. Ja. Och det var ju nästan så här 2 gånger i veckan eller någonting, och det hjälpte ju mig mer än vad mediciner och terapi kunde göra. Okej, ja, men det är ju riktigt bra. Vad heter det? Ja, men fortsätt. Så jag vet inte, alltså det händer ju, det är så svårt att förklara. Och de som inte tror på det, de har ju svårt att förstå också vad det går ut på. Men jag tycker ju personligen att det har hjälpt. Och sen har ju också hjälpt många runt omkring mig. Folk som inte har mått riktigt bra och som har varit till henne en gång i veckan och fått healing. De har ju känt sig jättebra efteråt och under en lång period också. Okej. Sorry att jag försvann lite där, men jag gick och fyllde på kaffe och Karla. Så att vad heter det? Nej, jag tycker att det är någonting superpositivt. Och jag har även fått vara med. Jag fick följa med en gång på en trumresa. En trumresa? Vad är det för någonting? Då var det en väldigt känd person som är från Piteå, tror jag han är. Ja. Ja, men han har varit och utbildat sig med shamaner. Okej. Och lärt sig att göra den här trumresan. Så att vi var några stycken. Vi var kanske 5-6 stycken som samlades hos någon. Och då hade han med sig massa sådana här instrument. Jag vet inte om du vet. Det är väldigt känt i norra Chile. Det är som en bambu. Den är alltså som ett rör, som ett bamburör. Ja. Fast det är från kaktus. Okej. Och så har den ju som kaktus taggarna i sig. Ja. Så att det låter som vatten när du... Okej. Ja. Den är svinhäftig. Alltså det är väldigt indianskt gammalt instrument som används i alla fall i norra Chile. Ja. Så jag hade sett sånt tidigare. Och han går ju runt med den där. Alltså man sitter ju som på golvet. Och så går han ju runt med den där och gör som en, vad kan man säga, som en typ liten ritual före. Okej. Så går han med den där. Och sen sätter han sig ner och så slår han i någon sån här typ, det är som plingor eller någonting. Och sen börjar han trumma. Ja. Och medan han trummar så säger han typ att tänk att du är, för då ska man gå i olika nivåer. Först börjar man längst nere och sen går man till mellanläget, alltså där vi är nu. Ja. Och sen går man högre upp och sen går man högst upp. Ja.
Så att du går som i olika lägen. Ja, etapper som Ja, och i de här, då säger han ju typ att ja men tänk att vi är här och så, ja men fokusera och så ska du som bara ligga ner och blunda. Mm. Och då kommer det ju saker. Och där var det första gången jag fick träffa mina kraftdjur. Okej. Och då hade jag hade en apa och så hade jag Hade du en apa, din jäkel? Jo. Nej. Jag hade en apa, en elefant och så var det en björn. Okej. Björnen står ju för styrka. Mm. Apan står för klokhet. Och elefanten kommer jag inte ihåg, men då hjälper de här kraftdjuren dig vidare till nästa nivå. Mm. Och sen i den nivån som är, vad kan man säga, högre upp än trädtoppen, där träffar du på dina ledare. Okej. Och då kan du antingen ha en eller flera ledare och sen har du ju även ja, typ skyddsänglar eller någon skyddsperson, alltså någon som kanske har gått bort som du träffar. Mm. Och antingen säger de någonting eller så är de bara där och visar. Okej. Alltså liksom vad de vill just då. Mm. Och allt det här känner du när du ligger ner. Okej. Och sen efter det där, då avbryter han ju som, då stänger han ju som ner allting och så får man ju som berätta då vad man har sett och så förklarar han som lite vad det betyder. Mm. Så det var jätteintressant faktiskt. Ja, men det låter jätteintressant faktiskt. Alltså tycker jag. Och så det är spännande. Man blir nyfiken. Man vill som bara, jag vill ju se. Ja. Och han själv säger ju att han har, korpen är hans djur. Okej. Så varje gång han åker iväg på något sånt här så kommer en korp. Okej. Häftigt. Varför vi börjar prata om det här faktiskt, det är ju för att jag också varit din svärmors försökskanin. Ja, jag hörde det. Du skickade ju hon till mig. Ja. Och det var ju jättesnällt. För alltså jag har ju funderar så mycket. Vi har ju pratat om det ganska mycket tidigare och sådär. Och jag fick ju, hon berättade ju om vad jag har för skyddsdjur, eller kraftdjur. Kraftdjur. Ja. Och då var det ju, det är som en rävaktig. Och så är det en, hon förklarar som en korp, stor fast större och svart. Helt svart, för hon såg ju den sittandes, inte flygandes. Och man såg inte huvudet och då visade jag en bild på en kondor. Och då sa hon, det är den. Så det är ju ganska häftigt. Men visste du att vi har ju kraftdjur beroende på vart vi är i livet. Du har inte samma kraftdjur hela tiden. Nej. För jag som sagt, när jag var på den här trumresan så hade jag de här 3 kraftdjuren. Okay. De följde med mig väldigt länge. Men sist jag var hos henne, då hade jag ju samma som du. Jag hade ju räven och så hade jag samma. En kondor? Ja. Och det är ju för att räven står ju för skicklighet. Ja. Så att när du behöver, alltså när det händer saker i livet och du behöver det här skickliga. Då ska du som försöka gå in i dig själv och meditera och försöka fråga räven, hur hade du gjort det? Ja. Vad hade du tagit för beslut? Okej. Och oftast får du svar. Ja. Och kondorn, det är ju att den ser. Om alla vet vad en kondor är så är det ju en väldigt stor fågel. Men det som skiljer kondorn från de flesta fåglar, det är ju att kondorn har extremt bra syn. Så kondorn ser allt från höjden. Så att när du känner dig vilsen, då kan du liksom samma sak, meditera och gå in i dig och fråga, hur hade du gjort? Eller vad ser du från ditt perspektiv? Yeah. Och då ser du saker uppifrån, du ser saker från en annan perspektiv och då kan du ta andra beslut än här och nu. Ja. Och det är det man använder sina kraftdjur till. Okej, häftigt. Nej, för hon sa ju det och sen hade jag ju 4 skyddsänglar.
En bak, en fram, en till vänster, en till höger. Och de stod ju någon meter ifrån. Och då sa hon ju att de sa att det var bra. Att jag skulle fortsätta som med det jag gör. Och det var ju som så här, man blir så fascinerad av allt. Alltså det är ju ändå, det är ju svårt att ta in allt också samtidigt Ja. som man får höra. Sen hade jag ju då, det stod ju någon snett bakom mig. Hon sa att det var kring 10-15 pers. Och då såg vi ju vissa där. Vissa ser hon ju inte helt, men hon kunde se några till. Och då var det ju morfar, så som jag förstod det. Min morbror och min gudfar. Men hon såg, det första hon sa, att hon såg en kvinna. Ihopsjunken så där, du vet, krokig rygg och så där. Välklädd, med hilka, mörkhårig. Eller inte, ja, hon var gråhårig var hon. Och var på väg till kyrkan. Och hon hade bråttom. Ja. Och hon var väldigt, väldigt religiös. Och då satt jag och tänkte, vem kan det vara? Vem kan det vara? Och då visade jag en bild sen på min frus mormor. För Malin sa direkt, det är mormors mamma. Och när hon såg bilden, hon bara, ja, det såg precis ut så där. Och då visade jag en bild på Malins mormor. Och Malin har ju inte träffat sin gammelmormor så som jag förstod, eller hon minns inte. Och hon sa ju det, det var det första hon sa. Och hon var ju superreligiös. Ja. Fast då tänkte jag för hon sa ju också, din svärmor, att hon ser ju bara det som gäller mig. Men det är ju ändå häftigt att hon såg henne. Alltså på så sätt. Sen är vi ju inte 100% om det, men 99,9 på det Malin förklarade och sa och hennes mamma förklarade, så är det ju hennes gammelmormor. Jo, men jag tror att det kan vara så, för att jag har som sagt träffat, eller det har kommit jag berättade tidigare också, en före detta klasskompis till mig. Fast han har ju inte velat mig någonting, men han har velat säga saker till sin familj. Ja. Och då är det ju samma sak. Det är ju som ingenting riktat mot mig, men han kommer ju ändå till mig. Och det kan ju vara samma för dig, att du kanske är mer öppen än din fru, så att därför så kom hon till dig och sa att här är jag. Här är jag. Nej, men hon sa det att hon hade det bra, men att hon hade bråttom och skulle till kyrkan. Ja. Och det var ju, alltså, det lät ju precis, för Malin kände ju igen det direkt. Det var det första som hon tänkte på. Så att det var ju, sen var det ju när hon såg morfar, då var det ju som så här, hon sa att hon ser en äldre man med mustasch. Namnet börjar på F. Och min morfar heter Fernando. Det börjar ju på F. Och då visade jag en bild på han till henne sen. Hon bara, jo, det är väldigt likt den personen jag såg. Men hon bara, de är så suddiga ibland så man ser dem inte riktigt alltså helt tydligt. Hon sa, det ser exakt ut som den personen. Så det var ju superhäftigt. Och så sa hon att det är ingen, för jag brukar ju se i hallen i ögonvrån så här, en skugga går förbi eller två. Och då har jag ju trott att det är morfar och någon annan. Att det är Rein och Malins morfar också. För vi hade ju väldigt bra relation och så där. Men hon sa det är ingen släkt. Eller hon sa det är inte någon av dem. Och hon sa, jag vet inte, jag kan inte säga exakt vem det är. Men hon sa, du kan ha en portal i hallen. Att de går ju förbi bara. Ja. Och att de blir ju lika förvånade som jag när de ser mig sitta på soffan. Ja. Och vad fan gör du här? Ja, man bara... Aha. Jag bor faktiskt här. Ja. Och de blir ju, hon sa ju det, de blir ju mer rädd för oss än vad vi blir för dem. Ja. Då sa hon det, jag berättade ju den här händelsen med spegeln i hallen. Att jag vaknade av att det lät så otroligt mycket. Och det var som att jag hade gått upp. Att jag gick i sömnen. Ja, jag brukar inte göra det.
Men jag hade ju inte rört spegeln ännu för jag vaknade ju på soffan. Jag hade bara somnat till. Och då låg ju spegeln på golvet, lampan hängde över byrån och typ det som var på bänken där på byrån då låg på golvet också. Och det small ju ganska rejält. Men spegeln gick inte sönder. Och du vet, ramlar en spegel ner på golvet. Nej, 7 års. Ja, 99,9% så går de sönder. Ja, och den här hade ju landat upp och ner. Jaha. Alltså med spegelsidan uppåt. Ja. Så hon sa det kan ju vara någon som bara tog den och satt ner den. Vaknar så se. Ja, att det var någonting. Så hon sa, ta bort den där spegeln. Ja. Och stoppa något annat där, för då tar du bort den på och fortfarande har du denna. Jo, men det var ju igår kväll. Jag har inte hunnit. Jag måste ju hitta en tavla jag ska ha där i sådana fall. Eller någonting annat. Eller en ny spegel. Nej, jag ska inte ha speglar. Det räcker med den där stora, den andra. Men det roliga är att den där spegeln är ju gammal. Den är ju som vandrat. Nu när du säger speglar så jag tror att det är kineserna som säger att man ska ju inte ha speglar där du sover. Ja. På grund av det. Fan, då måste jag ta bort alla speglar upp i taket. Nej, jag skojar. Nej, för att det händer det. Alltså de tror på det där att det fastnar själar i spegeln. Ja. Och har du det i sovrummet då får du inte den här vilan du behöver. Nej. Och därför så tror de också, jag vet inte om du har sett, men kineserna har ju någon slags dekoration hemma. Där det är så här små speglar. Jag tror det är typ 7 stycken eller någonting. Men antalet är viktig. Yeah. Alltså den säger någonting, betyder någonting. Okay. Och de är för att de ska vara på ett specifikt ställe. Det är som drömfångarna typ. Ja. Fast det är med små speglar. Och det är för att fånga. Är de lite som de här som du kan hänga ute för fåglarna på sommaren? Typ. Ungefär. Det är flera så det är på rad. Ja. Fast de ska hänga någonstans specifikt hemma och det är för att fånga upp själar och allt det dåliga. Men det är ju häftigt. Men det alltså, undrar om man ska kanske stoppa någon drömfångare i sovrummet. Men drömfångare måste du få av någon. Okay. Annars ger det ingen vits. Jag vet vad du kan ge mig när jag fyller år. Du kan få av din fru till exempel. Men du måste få den. För annars har den inte vitsen den bör ha. Så att åka och köpa en egen drömfångare. Folk tror att nu är allting där. Okay. Utan du måste få den. Det måste vara en gåva. Okej, nej men vad häftigt. Alltså, och sen sa hon att det finns ju kryss. Att det är med träden, att björken växer och drar sig åt höger. Till exempel så om den är vid krysset. För det var någonting, och att katterna gillar att ligga på krysset. För det var någonting, alltså det finns ju flera kryss överallt. För jag har ju svårt att sova i sovrummet. Och jag sover oftast på soffan, för alltså jag går upp. Jag kan ligga och sova 2 timmar i sängen. 2-3 timmar. Så vaknar jag. Sen kan jag inte ligga. Alltså det är som att jag inte sover. Men åt vilket håll har du huvudänden? Är det åt samma håll som du ligger på soffan? Nej, åt andra hållet. Ja, men då kan det vara det. Okej. För jag ser om du bara vänder sängen så kan det vara att du kan börja sova i sängen. Okej, för om vi säger så här. När jag sitter på soffan, du vet hur det ser ut. Och så tar vi bort väggen där tvn sitter. Då kan jag titta på mig själv från sängen och från soffan. Om du tänker dig. Ja, nej då måste du vända på. Och så ligger jag på höger sida. Närmast fönstret. Så att, och då sa hon det att, men byt sovrum. Jo, det kan också vara. Men jag vet att sängen, vart den är riktad, det har också med det att göra. Okej. Så du måste rikta sängen åt rätt håll. Så är det så att det funkar att sova på soffan men inte på sängen, då kan det bara hjälpa med att du byter huvudändan så att du ligger exakt som på soffan. Okej. Fast i sovrummet. Ja, problemet är att de har ju byggt de här lägenheterna så jävla konstigt. Ja. Så att då har jag ju dörren vid sängen. Alltså vid sänggaveln då.
Och då kan man inte ha nattduksbord. För det blir för trångt. Ja, då får du ta bort det. Det är antingen sova i sängen eller ta bort natt. Ja. Men om jag lägger mig i fotändan bara då? Tror att det funkar? Ja. Det får du prova. Ja, jag ska fan testa alltså. Nej, men du vet, jag blir ju knäpp för jag somnar ju alltid på soffan och där sover jag bäst. Och det är för att du ligger rätt. Ja. Jag kom och tänkte på en historia jag läste faktiskt för några år sedan nu när vi pratade om det här. Det var en kvinna som hade gått förbi en jättemörk gränd. Och så stod det några män där. Och hon gick förbi och så bad hon att men mina skyddsänglar eller ni som är omkring mig, skydda mig. Så att inte de här männen gör någonting på mig. Ja. Just när hon skulle passera dem, så hon gick förbi. Ja. Och de gjorde ju ingenting. Okay. Och bara några minuter efter så kom det en annan tjej i samma gränd. Och då fick hon sedan höra att den här tjejen hade blivit våldtagen. Oj, fan. Av de här männen. Ja, vilka äckel. Och då tog de ju fast dem. Och då hade de ju tagit in henne på förhör och fråga de här männen då. För de hade kollat med henne om det stämde att hon hade gått förbi. Jo, då hade de frågat de här männen att varför den andra och inte den första. Ja. Och då sa de att men hon hade ju 2 stora män bredvid sig. Okej. De såg dem, men hon såg inte dem. Nej, hon var ju själv. Nej, men alltså tänk, det är ju ändå ganska fascinerande. För hon berättar ju också, din svärmor, det här med att planeter och allt sånt där, att de kan ju komma och plantera någonting i dig, trycka någonting, för att de forskar. Hon hade ju sett någonstans, jag tror att hon berättade att hon hade sett någonstans, eller om det var någon annan, att det var som en växthus. Och i det växthuset, för de kan ju ta typ spermia från en eller äggstockar från en spermia från en man, äggstockarna från en kvinna och fortplanta. Och då var det så här att de producerade barn där. Att hon hade sett det jag vet inte om det var i någon dröm eller någonting. Men hon sa att de har ju funnits här redan i flera 100 år. Och att då var det någon i Arvidsjaur eller Arjeplog mot Vidsel som hade ju tänkt på någonting, sagt någon siffra, och då efter ett tag så hade det ju typ några helikopter börjat, för att de tar ju vissa frekvenser. Och då hade det börjat flyga helikopter ovanför hennes hus. Hon nämnde inte 18441. Jo, och vet du, jag har ju funderat på det, för jag hade ju skrivit upp det på ett kuvert. Och jag bara, vad fan är det för nummer? Alltså är det någon jag ska ringa? Du vet ju mitt minne. Jag bara, är det någon jag ska ringa? Jag bara, vad är det för någonting? Och då frågade jag hon igår. Eller då sa hon det igår. Jag bara, jaha, det är det som det är. Hon hade ju sagt det till mig när hon ringde mig sist där. Hon bara, skriv upp det här numret. Ja, jag har skrivit upp det, men du vet, jag och min fiskmåsminne. Alltså, så det numret ska man ha lite överallt hemma? Ja, hon sa det. Och så ska man kalla goda energier. Ja, upprepa. För hon berättade ju om det här med ljuset och mörkret också. Att nu, förut har det ju varit mörkt och nu har vi vandrat över. Det finns ju massa etapper och nu är vi på 3:e eller något sånt där. Och då hade vi kommit från mörkret till ljuset och nu är vi på väg in mot mörkret igen. Men eftersom vi är i ljuset så kan vi se mörkret. Och det var ju så att jag blir så fascinerad av allt sånt där, för jag tycker det är så spännande. Ja, nej, men det är det. Man borde fixa typ en föreläsning, så kan hon komma och föreläsa om det här och berätta.
För det finns väl kanske något intresse? Jo, och den här som jag gjorde trumresan med, han hade ju sagt då att om man lyckades få tag i en lokal eller någonstans att vara där man kunde vara flera stycken, så kunde han ju göra såna här trumresor. Men jag har ju som inte lyckats hitta någon lokal. Jag kan fixa en lokal. Så att för han är ju villig att liksom komma. Han bor ju som sagt i Piteå och han är ju som villig att komma och sådär och göra det. Men man måste som hitta lokal, så måste man ju hitta intressenter. Ja. Men vad är det för slags lokal? Alltså det ska vara ett tomt lokal. Alltså där man kan... typ Lillan? Alltså där man kan ligga i princip. För man tar med sig en yogamatta eller någonting där man liksom kan ligga avlångt. Så att man är några stycken så att man ryms. Okej, för på Lillan till exempel, då har du scenen. Sen har du ju, man kan ju ta bort borden och stolarna, så kan man ju ligga, för det är ju som etapper så här. Men då är det ju bättre kanske att ha en gympahall eller något sånt där. Ja, typ något sånt. Nej, det hade varit kul att testa och se, och alltså åka och kolla på något sånt. För jag tyckte det där var jätteintressant, ska jag säga. Ja, det kan jag tänka mig. Men vi får spana på det. Ja. Så får vi se om det är några fler där ute som är intresserade. Ja. Om en trumresa. Ni kan faktiskt gå in och läsa. Det finns massvis att läsa om trumresor. Ja. Det är superintressant. Jo, nej, alltså det låter ju spännande. Alltså man blir så, jag blir nyfiken, så att det är ju som, jag tror att många andra också skulle bli nyfikna. Och så sen ska ju folk ta det på rätt sätt också. Jo. Är det så att man inte tror på det eller någonting, då ska man helst inte ge sig in på det. Nej. Det tycker jag i alla fall. Och är man lite sådär tveksam att man tror, men man tror det ändå kanske inte. Man är osäker, men ge det en chans. Du förlorar ju ingenting på det. Nej, det är som min man. Han tror ju inte alls att han... Nej, jag hörde det. Jag hörde det. Han är aldrig med på någonting. Nej. Han bara, ni får gå iväg och göra era hokus pokus. Jo, nej, men alltså det är ju... För alltså, det finns ju så många som inte tror. Som säger, men det är svammel, det är hit och dit. Ja, men tyck det då. Men låt dem som kanske är intresserade eller tycker om eller tror på det. Utöva det eller gå på såna här grejer och sådär. Jag var ju med också en gång på en seans. Jag visste ju inte vad det var. Jag hade aldrig varit med på det. Men då var vi kanske 40 pers som satt inne i ett rum. Och så kom ju en av hennes lärare. Han är från England. Och vi satt där och han började som så. Vi gjorde först som en liten ritual då för att öppna upp lokalen. Och då började han som säga typ mitt i bara vad så kunde han säga, jag får upp en kvinna där någonstans, och så pekade han. Hon är så här och så här och så här och så här, så beskrev han så här, med personliga saker. Så att då var det alltid någon som bara, men gud, det är typ min mormor eller det är min gammelfarmor eller du vet, alltså kände igen det och så, hon är här för att säga det här och det här, så gav han ett meddelande. Du vet, jag satt där, jag bara, herregud, varenda en vart du så här rörd. Och det var så personliga saker så att det var omöjligt att veta. Ja, alltså för vissa kan ju typ säga så allmänt bara, men jag ser en kvinna äldre bla bla. Men det var ju det jag menar med de här lite på tvn, du vet. Alltså det är mer men här var det så här specifika saker. Typ det kunde vara så här meningar. Den här personen har alltid sagt så här och så här. Och då såg man hur personen som kände sig träffad bara blev jätterörd och bara började lipa. Man bara, gud. Ja, men det är ju häftigt, för det är ju saker som bara du vet. Ja. Oftast, alltså om det kommer någon från England, känner inte dig, hur ska den personen... Det är ju inte så att han bara, vänta nu ska jag kolla vilka är med här och börja googla fram dig. Det finns ju ändå ingenting. Nej, och han kan ju inte veta till exempel vad, som i ditt fall, om din morfar kanske kallade dig på ett speciellt sätt.
Han kan ju inte veta det, för det är ju bara mellan dig och din morfar. Hur fan ska han veta det? Ja, eller vad jag kallar morfar också. Alltså det är ju väldigt, men det är ju det jag menar. Jag tycker folk ska vara, alltså de som tror, de som inte tror behöver inte tro. Det är deras grej. Ja. Det är som, de kanske tror på något annat eller konspirationsteorier eller, alltså det finns så mycket, men man ska ju respektera alla tycker jag, och det man tror och det man... Sen är man inte intresserad och säger, ja, men jag är inte intresserad av det där, vi kan prata om det, ja, men då gör man det. Det är liksom... Men alltså om jag säger så här, Astradamus, eller visst hette han så? Han som kunde förspå framtiden. Jag tror det. Ja, och sen har du ju den här kvinnan som vart blind, sierskan. Och det är ju väldigt mycket av det de sa, det här är ju länge sedan. Alltså de visste ju inte vad som skulle hända nu. De kunde ju se in i framtiden eller vissa händelser och sånt där. Och de sa ju, det kommer att bli så här, det kommer att hända det här och typ såna här saker. Så att, jag har alltid trott på sånt där, för att min pappa kände en väldigt gammal tant när han var yngre. Eller typ i ungdomen. Och hon var väldigt så här, alltså precis i allt hon såg. Pappa berättade någonting som fastnade hos mig. Ja. Att hans morbror hade varit en gång och hälsat på hos farmor. Ja. Och så hade han sagt att var den här kvinnan och hälsa på. Och då hade han sagt att, men vet du att det går så dåligt för mig att jag vet inte vad det är. Alltså varför? Kan inte du titta korten på mig? Kan inte du titta korten på mig? Alltså läsa korten. Jo, sa hon att absolut. Så hon rökte ju. Så hon tog ju några bloss. Vad rökte hon? Nej, men alltså hon rökte cigarett. Ja, jag tänkte nu så. Nej, så hon tog några bloss och så säger hon till honom att ja, men ge mig ett papper. Ja. Så då hämtar de ett papper, så ett vitt papper. En A4. Ja. Och så askar hon i den. Och så börjar hon som leka med askan så här. Och så sa hon så här att det är en kvinna som har gjort, vad kan man säga, typ svartkonst på dig. Okej. Och det är därför det går så dåligt i affärer och allting. Ja. Men vi ska ta reda på vad den här kvinnan heter. Och pappa säger att hon tar sin tändare och tänder det här bladet. Och det formas en ros. En svart ros. Och så säger hon heter Rosa. Det är ju ros på spanska, men det är ju ett namn också. Jo. Och han bara, jo fan, min älskarinna heter ju det. Så det var hon. Åh gud, vad hon slängde henne under bussen där. Bachadush. Var hans fru med? Nej, som tur var. Så att, vad heter det? Så då sa hon så här, ja men gör det här och det här och det här, så kommer det dåliga att försvinna. Då liksom avbryter man den här dåliga grejen. Ja, så då gjorde han ju det. Men pappa sa att hon var ju så väldigt specifikt. Samma när han sökte jobb till gruvan. Så kom han hem och var jätteglad så här. Och bara, ja jag har fått jobb och det. Och hon var ju och hälsade på då också. Så säger han typ att, ja jag har fått jobb. Jag ska skriva på papper imorgon. Nej, sa hon, det ska du inte. Ja. Och han hade ju blivit arg. Okej. Så han hade ju bara, men vad fan. Du är så jävla negativ. Jag menar, kärring. Det är väl klart, jag är ju fan färdig. Jag ska ju skriva på. Och så sa han att om 2 dagar. Och så sa han att de ringde dagen efter och sa att nej, vet du, det blev något fel och bla bla. Att vi kan inte anställa dig. Okej. Så han hade ju hört av sig till henne och sagt att men fan, du hade ju rätt. Alltså, de ringde och sa att jag inte blev anställd. Ja. Jo, men lugn pojk, hade hon sagt. Ja. Om exakt 3 månader, den här dagen, så kommer det komma en röd bil
Och en liten farbror, hon beskrev farbror precis som han var. Han Ja. kommer komma med ett kuvert i handen och det är din anställning. Okej. Ja, vad Och häftigt. just den dagen, just den tiden så kom exakt den farbrorn och knackade på och bara, här vi har ett kuvert till dig. Han bara, han kunde nog veta det. Ja, alltså fan vad häftigt. Alltså shit vad häftigt. Nej, det är ju den här Nostradamus heter han, inte Astradamus, Nostradamus. Han jag pratade om. Och det är ju som, alltså det är ju märkligt att de kan ju se in i och kunnat förutspå så mycket saker. Alltså om framtiden och världen. Och det är ju liksom, jag tycker, men du vet, här i Norrbotten har det ju funnits en kvinna. Sierskan, hon heter ju, folk brukar ju ringa till henne när hon tappar nycklar eller när det var någonting och så. Och då kunde hon ju säga, ja men den ligger där, nyckeln eller typ så här. Vad är det hon heter? Sierskan. Kommer du ihåg? Du vet vem jag menar va? Nej. Saida, tror jag att hon heter. Ja, jo. Saida. Sen har du ju, vad heter han, det var ju någon som hade förutspått att, och folk drev ju om det, att shopping skulle rasa någon gång. Ja, den har inte gjort det, men den har ju haft mycket problem, alltså skador och typ allt sånt där. Ja. Det behöver ju inte betyda ordagrant att det ska hända, att den ska... Nej, och sen har den ju rasat med tanke på att, om man säger så här, alltså när vi var yngre så var det ju ett väldigt populärt köpcentrum. Ja. Och nu är det ju dött. Ja. Alltså nu är det ju, alltså visst det finns ju butiker och allt sånt där, men alltså du dött ju ingen där. Jag kommer ihåg när jag var liten och även i tonåren så var det alltid fullt med folk där. Alltså det var ju nästan som Smedjan, alltså det var ju packat med folk. Ja, nej men det är ju det jag menar. Det behöver ju inte vara ordagrant att den ska rasa utan den kan rasa i bitar på grund av att det blir översvämning eller att vattenskador. Det kan rasa i med butiker. Med flöde. Ja, med flöde som du säger där med folk och allt sånt där. Så att det är ju, man ska ju inte, men det var ju lite kul för de ringde ju till den här kvinnan, till Saida. Jag tror att hon hette Saida. Hon var ju jättekänd för det här och fråga saker. Och kunde säga, du har nycklarna ligger där också under det där kuvertet och så stämde det. Svärmor säger ju att man ska, om man tappar någonting så ska man lägga en öppen sax på fönsterbrädan? Ja. Okej. Så dyker det upp. Jag tappar. Ja, alltså, men har du varit med om det här att du lägger någonting hemma, vi säger på ett bord eller någonstans och du vet att det är där. Och så sen när du kommer tillbaka så är det borta. Eller någon dag senare när du ska ta det så är det borta, så finns det inte där. Ja, det är de här små dvärgarna som är och plockar bort. Ja, och så sen kan du hitta det typ några månader senare eller typ om man flyttar eller någonting. Och då ligger det helt plötsligt någonstans. Och du har inte flyttat. Det jag tycker att det är jag kommer ihåg för morsan när jag bodde på, vad heter gatan där? Där Hermelinen är. Fast jag bodde ju ner mot Cirkel K, Statoil. Ja, men där i en lägenhet. Och jag kommer ihåg morsan kom ju hit och hälsade på. Hon höll på att sticka. Och så la hon ifrån sig det där. Sen hittade hon det inte. Hon la det på bordet. Så var det borta. Jaha. Och den dagen jag flyttade därifrån och vi kollade under soffan och vi kollade överallt. Då ligger det bakom soffan. Så det är ju väldigt sådär. Man bara, hur? Men det hände ju mig i morse. Ja. Jag somnade på soffan igår. Ja. Och så, brukar jag lägga mina glasögon på bordet. Och i morse hittade jag fan inte glasögonjäveln. Och jag letade. Tog isär hela soffan och letade och hittade inte. Nej. Sen går Stefan och hämtar en sop. Ja. Och så ligger de längst bak i soffan. Okej. Jag vet inte om han kommer dit. Nej.
Nej, men det är ju det jag menar. Det är ju liksom... Han hade jävla glasögon och sprang iväg. Ja, jag får ben. Man bara, jag ser det inte. Jag måste ha brillorna, fan. Nej, men alltså det är ju... Alltså, därför jag fick panik. Jag bara, hur fan tar jag mig till jobbet? Jag måste ju fan ha glasögon så jag kan köra bil. Annars går det ju inte. Ja, nej, men det... Kör på varenda jävel. Bara flytta på dig. Jag ser inget. Nej, jag är Mr. Magoo. Ja, Mr. Magoo. Ja, nej, men det är alltså det är såna här oförklarliga saker som man bara varför? För oftast allt som händer är ju på grund av en mening. Jo, ja. Jag var ju faktiskt hos en kvinna. Svärmor tog mig till en kvinna som hon känner som bor här faktiskt, nära dig. Vid Höghusen här borta. Okej. Och det var några år sedan. Ja. Och hon sa ju allt som händer just nu. Okej. Och då var jag så här, Ja. du vet. Hon bara, du ska skola om dig och du ska ta körkort. Jag bara, aldrig i livet. Inget utav det. Nej. Och så hände båda grejerna. Jag bara, okej. Ja, nej, men det är ju... Alltså, det är ju... Och bara för att... För vissa kan ju säga så här, ja men du inbillar dig för att du vill att det ska hända. Att det ska vara sant och sådär, ja. Men det jag gjorde var ju att, för jag tänkte så här, eller svärmor sa, spela in, för att du kommer inte komma ihåg allt hon säger. Så spelade du in hela vårt samtal. Ja. Och sen började jag fundera så bara, vänta nu, hon sa ju det här. Så gick jag tillbaka och så började jag kolla så bara, hon sa ju det. Ja. Men jag har ju som inte tänkt på det. Alltså jag gick ju dit och så spelade jag in och sen släppte jag det. Så det var ju som inget, alltså det är ju ingenting jag har levt efter eller strävat efter. Eller, utan jag bara lät det vara. Det var som att gå till vem som helst. Bara, okej, vi pratar. Du la ingen tanke runt det eller energi på det överlag. Men sen när jag kom in på utbildningen så jag bara... Det låter bekant. Ja, det låter bekant. Alltså jag känner igen det här. Då gick jag tillbaka och kollade min inspelning och bara, jag har ju tagit körkort och jag har liksom skolat om mig. Hon var inte så dum som jag trodde. Nej, men det är ju skithäftigt. Men det var ju som det här igår också. Jag fick ju gå och lägga mig i sängen. Så kom hon ju, din svärmor, och satt sig bredvid mig och la händerna på magen och på bröstkorgen. Typ, men någonstans. Och jag skulle tänka på en specifik händelse om någon hade varit, jag grälat med någon eller någon har varit dum eller någonting sånt. Och jag tänkte ju på det ett tag, men efter 10 minuter, alltså, jag föll i en sån djup sömn. Alltså det är som att någon hade slagit en klubba i huvudet på mig och jag däckade. Och då sa hon ju att hon tappade kontakten, men hon hade ändå lite, och jag kände hur hon vibrerade, alltså att det vibrerade i magen. Du vet, jag berättade ju det här med munkarna, när jag, som morsan, jag trodde ju inte på det, jag gjorde ju det bara för mamma, när jag var cancersjuk. Och det var samma känsla i magen, det var som att någonting rörde sig inne i magen. Sådär, och det vart varmt, som att det pirrar lite sådär, kittlas sådär. Det är jättesvårt att förklara känslan. Jo, det är det. Och då tänkte jag ju just på den händelsen. Men sen somnade jag efter 10 minuter. Jag har inte hört när hon har gått eller någonting. Och då hade hon sagt att jag behövde sova. Och idag, idag gjorde vi en sån här på distans. För hon skulle ju göra 2 grejer. Vad kände du då? Nu när hon gjorde på distans? Ja. Men det kändes också i magen. Som att det sådär pirra, kittla. Och så var det som att det kom upp. Jag fick inga hela bilder och så, men det var som vit. Alltså, stjärnor? Nej, inte stjärnor. Som lite vitt papper om du tänker för ett kort. Ja. Så det är vita. Som lite sådär. Och sen höll jag på att somna igen. För när hon har skickat till mig så har jag känt som så här, sista gångerna har jag känt som typ frossa, som kommer uppifrån, alltså från huvudet och så ner så här, alltså som en kyla, som att man står så här och blåser på det så här. Okej. Och så har jag känt så här, och så har det varit så här
1000 tankar. Ja. Fast jag kan som inte placera vad är vad. Utan det, precis som du säger så här Mm. bara... Alltså det går som en film fast som har hackat upp sig Ja. och liksom bara... Ja. Och så sen helt plötsligt då är jag bara... Somnat, Ja. ja. Jo, men du vet, innan vi skulle göra det här idag, för hon skulle göra på distans, vi hade bestämt en tid. Mm. Då kändes det som igår när jag låg i sängen. Mm. Och det var typ en halvtimme, en timme innan, säg 45 minuter. Jag var tvärtrött. Alltså, jag satt på soffan och kollade, och så var det bara som bara upp. Att någon typ klubbade ner mig. Fast jag hörde allt, men jag sov. Och så började jag smådrömma lite. Och det var ju... Och så sen efter hon gjorde det, ja, då ringde hon och frågade hur det kändes och sånt där. Och jag var ju jättepigg efter det. Och så dagen innan hon skulle komma hit, hon kom ju på torsdag, ja, på onsdag kväll, då var det någon som följde efter henne när hon var ute och gick, tror jag. Eller om det var igår när hon skulle... nej, men det var dagen innan. Hon sa kvällen innan. Det var en man som följde efter. Någon som följde efter. Och då... Hon såg ju som inte... För hon vände sig om för att titta. Och då försvann den ju som... sådär. Men hon kände och hon kunde förklara ändå hur den här personen såg ut på något sätt. Alltså av känslan hon hade. Och det var ju så häftigt. Hon sa ju det. Hon kan ju få det så där innan att hon ska till någon och göra en sån här seans eller vad det nu heter. Healing. Och då var det ju, alltså det var lite grann som att hon beskrev morfar. Och morfar älskade ju det stället. Alltså han tyckte att det var så fint där ute. Där hon bor. Ja, där hon bor. Och då tänkte jag som bara, det var det första tanken som slog morfar. Och det är ju lite märkligt att man tänker ju på specifika personer. Jo. Bara så där direkt. Det är det första som kommer upp. Nej, så att jag tycker det är jättehäftigt. Jag vill göra mer sånt där för att alltså djupare. Hon tycker bara det är jättekul att ha folk att försöka på. Ja, så jag sa det. Jag är din försökskanin. Det är bara att säga till. Ja. Så det är inga konstigheter. Men det är ju så här intressant med sånt där tycker jag. Och spännande. Som jag sa. Det är alltså... Jag kan fortfarande inte fatta. För jag var alltså... Tänkte det som att du inte har sovit på flera dagar. Och så är du så här supertrött att du bara somnar till. Hon har ju berättat att vissa av de här som är nära mig som har varit till henne, samma sak efter 10 minuter, en kvart, då har de liksom läggat och snarkat och bara... Ja. Och jag brukar ju inte göra det. Alltså, jag vaknar ju av lilla minsta ljudet. Och sen när de har vaknat, då har det varit så här, men de har känt sig som en helt ny människa. Och så innan vi skulle göra det, då kände jag mig lite som så här dimmig. Som, jag vet inte om det är någonting, alltså att kroppen ställer in sig på någonting. Alltså det är jättesvårt att förklara vad det är och sådär. Men det är jättehäftigt. Ja, det är skithäftigt. Alltså det är jättehäftigt. Men jag tänkte så här, nu har vi tagit lite om det här. Och vi kan väl lämna det där då, så kan vi kanske göra, om det blir då, en fortsättning. Men för att det är ju så intressant, så att jag tackar dig så hemskt mycket. Tack som vanligt. Och superkul. För du kan ju så pass mycket om det här också. Så att det är ju... Jag tycker det är så roligt. Ja, så att det är därför jag tänkte, men vi surrar om det här. För det är ju så färskt också. Och vi har ju båda gjort det nu. Så att då vet man ju lite mer. Ja. Så att, nej, superkul. Och hörni, var rädd om varann. Ta hand om varann. Behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Kärlek och respekt. Och jo, förresten. Vi har nått 4000 nu. Ja, tack så mycket. Tack så mycket för det. Och fortsätt att dela, prenumerera och lyssna. Och kommentera. Det finns på alla sociala medier. Ta hand om er.
Tack och hej. Hej hej!